Hej och välkomna till julkalender 2017 med Pradip. Det här är utmaning nummer 19, alltså lucka nummer 19. Och det är någonting som barn kanske kommer inte gilla, men föräldrar brukar oftast gilla sån här typ av utmaningar till barn. Det är att julafton är snart här och jag tänkte att man kan väl vara lite extra snäll, passa på innan den där snubben kommer med en massa julklappar. Så det här utmaningen kommer att handla om att vi städar. Kom ihåg, Instagram, hashtagga julkalender 2017 med Pradip eller YouTube. Lägg länken här nere. Vi ses imorgon.